بسم الله الرحمن الرحيم ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأشهد أن عيسى عبد الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة الأحبة المشاهدون نحييكم إلى حلقة جديدة من برنامج هكذا أسلمت الذي عودكم المركز الثقافي الإسلامي في مدينة نورشوبينغ في كل حلقة من حلقاته على أن يزف إليكم بشرى نجاة عبد من عباد الله أو أمة من إمائه من أبناء هذه البلاد بالدخول إلى الإسلام ويسعدنا في هذه الحلقة أن نقدم لكم قصة إسلام أخت جديدة هي الأخت مريم التي دخل الإسلام إلى قلبها فدخلت هي إلى قلب الإسلام دعونا أيها الأحبة الكرام الآن دعونا نستمع إلى أختنا مريم وهي تحدثنا عن قصة إسلامها لتروا كم هو عظيم هذا الإسلام وكم هو عظيم محمد صلى الله عليه وسلم الذي بعثه الله تعالى ليخرج العباد من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد وليخرجهم من الظلمات إلى النور إلا من عشق منهم أن يبقى في الظلمات وآثر ذلك على الخروج إلى النور استمعوا أيها الأحبة إلى مريم وهي تحدثكم بقصة إسلامها السلام عليكم وعليكم السلام Kan du berätta lite kort om dig själv? Ja, jag heter Mariam. Jag är snart 28 år. Jag är gift med en muslim. Och har som sagt konverterat och är svensk. Jag är svensk. Hur, vad hade du för religion innan islam? Jag var kristen fast inte aktiv. Hur konverterade du till islam? Jo, det var så att jag var inte aktiv kristen men jag gifte mig med min man och... Jag trodde ju på Gud och så, men han visade mig genom hans beteende och visade mig om hur islam var och vad det betydde och allting. Och så att, på den vägen var det, genom mitt giftermål med min man, så strax därefter så konverterade jag. Det var alltså din man som påverkade dig att söka information om islam? Ja, precis. Vad fick dig att bli muslim? Det var såklart Allah. Det var honom som gjorde så att jag träffade min man och som gjorde så att jag till slut konverterade och sökte all information om islam och sånt. Så det var Allah som gjorde så att jag har blivit muslim. Vad var det som gjorde att det kändes rätt, islam? Det som kändes rätt var att islam är enigheten, att det är en gud. Allah är den enda, att det är han som har skickat profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Och det är det som har gjort så att jag har blivit, alla regler,
allting inom islam, det är så enkelt att det känns så självklart. Det finns muslimer som inte praktiserar islam. Är du en aktivt praktiserande muslim? Ja, det är jag. Alhamdulillah. Blev du muslim för dig själv eller blev du muslim för att göra din man nöjd? Eftersom det var han som påverkade dig. Jag blev absolut muslim på grund av att islam och inte på grund av att min man... Han har ju påverkat mig att söka information om islam och det är ju han som har gett mig mycket islam och hjälpt mig med var man kan hitta information och sånt där. Men det är jag som har blivit muslim för min egen del för att verkligen komma till rätta med mitt liv. Hur fann du relationen mellan mannen och hans fru i islam, den muslimska mannen, den muslimska kvinnan i äktenskapet? Det är väldigt bra för mig. Jag har ingenting att jämföra med. Han respekterar mig. Jag har inga... Nej, jag kan bara säga att det är bra. Det är alhamdulillah. Jag har hittat rätt. Vad är skillnaden mellan islam och andra religioner? Islam för mig, det är fred. Islam står för fred. Islam är den sista religionen av de tre stora religionerna. Eller de två innan. Monoteistiska. Judendomen och kristendomen. Det känns väldigt rätt att, om man tänker skillnaden mellan judendomen och kristendomen och sen islam. Judendomen handlar ju om bara Moses och tiden innan. Och kristendomen fram till Jesus och tiden efter och om Moses. Och islam kom sen med sista profeten Mohammed, och därför, det känns väldigt trovärdigt. Det är vad jag ser som skillnaden mellan just islam och andra religioner. Sen är väl likheterna större än vad skillnaden är mellan just judendomen, kristendomen och islam. Exakt. Likheterna är ofta större än vad vi tror. Ja, det är de. Att vara muslim och bära hijab, har det påverkat dina aktiviteter i samhället och på fritiden? Det har påverkat, men inte till det negativa att jag inte kan göra någonting. För jag kan göra vad som helst som vilken annan svensk tjej kan göra. Bara att jag måste välja vart jag tar mig, vad jag gör och vart jag ska göra det. De olika sakerna. Berätta om islam med några få ord. Och islam, som sagt var, islam är fred. Islam är jämlikhet mellan mannen och frun. Det är jämlikhet mellan alla människor. Det är klara och tydliga regler för vad som gäller i olika situationer. Hela Koranen, det är liksom Guds ord, det är vägledning, det är sanningen helt enkelt. Det är vad islam är. Till slut, vad vill du säga om islam till icke-muslimer? Jag vill att de ska söka information om islam. Läsa Koranen. Jag vill att de inte ska tänka på all den negativa publicitet som islam får. Jag vill att de ska tänka bortom det. För som med alla människor så är inte alla människor goda. Det finns muslimer som inte är goda och gör saker som inte har med islam att göra men som förknippas med islam. Och jag vill att de ska helt enkelt läsa det rätta om islam och Koranen. Och jag vill säga, vad heter den? Trosbekännelsen. Ja, trosbekännelsen. Ashadana la ilaha illallah wa ashadana muhammadan rasulallah. Och på svenska? Jag tror på Allah, den enda guden, och att Muhammad är hans sänd. Profetas sänd. Oh.
وتشد الطيور بذاك القدوم ونمضي كويا على دربنا وفي كفنا شعلة من علوم يهتي الضياء برغم الغيوم وتشد الطيور بذاك القدوم ونمضي سويا على دربنا وفي كفنا شعلة من علوم.